också, men ja, reflektion. Vad har de gjort där borta egentligen? Ja, men det, han har ju varit tydligt fram som den största inom travet under de senare åren då. Men han, Jimmy, alltså, han är ju så noggrann så minutiös i allt han gör. Och det var därför säkert han kände också här nu för något år sedan att nu måste jag få breaka liksom, så att och leva någonting annat. För han har bara levt i travet. Och det är då nog det som behövs också för att nå dit han har nått. Ändå hungrig och vill liksom hålla på med galoppen. Det är ganska coolt. Nej, men det är ju direkt den där entusiasmen när han började berätta om det. Eller hur? Han vill inte pausa länge innan. Nej. Ni hungrig. Så är det. Nu kör vi V75:s fjärde avdelning. Solkattens Ferrari vann den tredje före Bonehard Flash och Boycott 6-1-11. Varningsfören 3,38 vinner Rosen 16 blank segertiden. V75-värdet 1624 kronor. När man pratar med sådana som givet, det känns som att vi har pratat med henne i typ en timme bara för att det finns så mycket att prata om, eller hur? Ja, intressant att lyssna i alla fall. Men kul om vi skulle få en kem till Elitloppet. Ja. Det blir en senare fråga såklart. Nu kör vi V75-4. När det täcktas av att Boko, två Floris Ballwin på utsidan, långt ut i banan kommer 7 Elian Webb. Täcktas av att Boko, 7 Elian Webb utan det i ledarregionen, 2 Floris Ballwin, är det som 3 på even 3 hockey, skjutande som 2 om 4, Zenit Brick. På det tredje, 5 on track, Piraten. Här kommer 4 Zenit Brick via tredje. 1 Hazard Boko har ledningen 4 Zenit Brick utvändigt med i ryggen 11 Sorbet. Och till de första 5 500 km-tiden 13,7. 1 Hazard Boko i ryggen 2 Floris Ballwin. Helt om sidor 11 Sorbet i andra spår har bjudit rygg till 4 Zenit Brick utvändigt som fler och 7 Elian Webb. Hitt ner fjärde ytter 12 Super Santos, femte ytter 6 Rainfield Aiden. Där skinner spår 9 West Wing, 10 High Speed Call. 1 Hazard Boko har 11 Sorve på utsidan upp till varvning. 1000 meter, kilometer vidare den är 14,3. Med 1 Hazard Boko ledningen ut på slutrundan. 1 Hazard Boko, 11 Sorbet på utsidan. Året bakom 2 Floris Ballwin, 4 Zenit Brick. Där bakom 9 West Wing, 3 Hawcliff. Längre i andra 6 Greenfield Agen, 8 Evaluate upp till passeringen för 1500. Kilometertiden är 13,7. Där ledande 1 Hazard Boko har sällskap av utvändig 11 Sorbet med i ledryggen 2 Floris Ballwin. Där i andra spår duon 4 Zenit Brick 3 Hawcliff. 1 Hazard Boko under pressen av utvändig 11 Sorbet. De har ett litet övertag på Hazard Boko här i utgången av svängen. Då kommer attacken en bit ner från 3 Hawcliff. För sin del några längder fram till ledande 11 Sorbet. 11 Sorbet, här kommer 3 Hawcliff. 11 Sorbet upp utvändigt, 3 Hawcliff, 3 Hawcliff för 11 Sorbet. Kort tid kvar för Hawcliff. Du måste vara något ord. Jaha, ja. Det är 75:ans fjärde avdelning till nummer 3 Hawcliff. Timo Nurmos tränare, Mika Fors vinner och när två träter, ja, då brukar det vara så att det finns en benägenhet att en tredje dyker upp, va? Ja, alltså det var grymt. Vilket intryck han har över mål. Han rycker inte ens några tussar ur öronen utan han bara joggar förbi här Hawcliff tillsammans med Mika Fors. Och, ja, jag hade skrivit i mitt program här, skulle kunna vara en skräll. Och det var det också. Det blev en skräll. Han tog sig förbi. Det var häftigt att se, även om det var lite tråkigt för en annan som hade spikat. Ja, det förstår jag. Widman, Örjan Kihlström, vi brukar ju ofta berömma honom för att han kan köra flertalet ekipage i ett lopp och sådär. Han kör
mycket såklart mot Hazard Boko. Kanske var svårt då att göra någonting åt Åkliff såklart, men ja, vad kunde han ha gjort någonting annorlunda? Ja, definitivt. Det är sällan jag ser Örjan se till att döda vinnaren en tid för att sedan bli avslagen till slut. Det här kör betydligt fortare första fem på sista varvet än sista fem. Jag kommer inte ihåg när jag såg att han presterade en sån styrning. Han ser verkligen till att ingen ska slå någon bakifrån. Jag vet inte om Sorbet blev pigg utan någon anledning att det var därför. Jag hade någonstans typ 11 första fem på sista varvet. Sista fem går inte mer än underkant än 14. Och när han då kopplar greppet... Du tyckte han drog upp tempot för snabbt alltså? Eller för tidigt, alltså, det är ju jättelätt att sitta vid sidan om och berätta efteråt hur man skulle göra. Men med facit i hand så kan jag i alla fall säga det med bestämdhet. Det är ju de här bilderna vi ser nu där han drar på tempot utvändigt. Och jag håller med Fredrik Widman där. Tror dock att det var Sorbet som verkligen var på bettet där också. Så att Örjan har ju liksom i sin hand här, men det har gått fort där på bortre långsidan för att knäcka den ledande hästen Hazard Boko. Och då kommer han bakifrån. Han kanske också trodde att han hade en överlägsen häst. Han blev tvåa, men den var bättre. Åkliff. Ja, Åkliff var riktigt bra. Han fick ju ut i tredje spår där i sista sväng och verkligen bara tugga på och gör det ju jättebra. Det var en rejäl avslutning av Åkliff som bara var bäst helt enkelt. Ida Rudelöve sköter Åkliff. Här har vi en lycklig skötare som inte var så lycklig förra lördagen när du hade en stor favorit som förr. Nu var du en superskräll som vinner i Håkliff. Ja, alltså, han var så bra. Han var så jäkla bra. Gulddebut. Ja, det är första gången för mig också, så jag är helt skakig. Wow. Och jag pratade ju med Andreas Lövdahl innan och han sa, nej men alltså, jag var lite nedsatt efter jul och vaccinationer och så vidare. Debut i guld, nej det känns långsamt. Jag tror att inte Håkliff hörde det samtalet. Ja, alltså, jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är så himla tacksam att jag fått ta hand om det här, det är jag verkligen. Är det en härlig personlighet? Han är grymt härlig, han har jättemycket personlighet. Så jag tycker om honom jättemycket, det gör jag. Stort grattis! Tack! Ja, här fortsätter vi med vår hemtagning av V75:s fjärde avdelning. Startmomentet där, Hazard Boko höll upp ledningen. Det i sig kanske inte var speciellt förvånande, men sen blev det lite tjuv och rackare lir ändå här. Erik Adielsson är ju snabb fram här och går fram utvändigt. För han misstänkte väl att Örjan som kom igenom väldigt bra från sitt elfte spår. Och Cliff tredje par invändigt i det här läget. Ja, precis. Fick ju en väldigt fin smörja. Jag vet inte när han hittade ur. Nej, det blir intressant att följa. Ja. Widman, han glider lite till positionen utvändigt här. Är det Sorbet som själv sätter upp tempot där borta tror du? Eller är det Örjan som ändå har det beslutet sen när det går lite för fort då, för tidigt? På bortre lång, ja, det är väl en kombination. Och här stannade Elian Webb utgick felfri. Det är ju här han har möjlighet sen att komma ut vinnaren, ska vi säga. Elian Webb hade inte sin bästa dag och något galet där Jorma tog upp efter ett tag. Det är ju folk suttit alla spår här. Precis. Men det är ju klart att han är inte bara passagerare, Örjan. Han styr ju lite utav, även om Sorbet är väldigt ambitiös och vill framåt. Eller man tänker om prestationerna i övrigt då, bakom vinnande Håkliff och Sorbet som var tvåa. Vad säger de här Hazard Boko från ledning? Nej, men han fick ju press här på bortre långsidan det kostade för mycket. Ja, han tappar lite moralen också. Det är ju en sån häst som verkligen vill känna sig lite kaxig. Och när han får den här pressen här så blir det inte lika roligt. Liksom. Han får ju mjölksyra såklart här in i sista sväng. Och då blir det inte samma. Sen Flores Bolvin sitter ju i rygg där. Jag vet inte om han blev fast med krafter kvar. Han letar ju lite lucka här. Magnus A. Ljuse får ju aldrig den. Jag vet inte hur mycket kraft han hade till slut. Vi ska följa det och se. Ser ni ett brick i rygg där då på Sorbet.
Här hittar ju Magnus har ljus ut i ett andra spår, men ja, han letar ju luckan. Så är det. Får aldrig den där riktiga luckan, så att Lord Baldwin tar vi med oss nästa gång igen då. Han ska väl kanske ha lite sådana lopp också. Då är han ju sylvass i sina avslut.